Glimt TV presenterar Strömstad Hockey Classic i samarbete med Byggakustik, Tingvalla Trafikskola, Elektra Lindblad, Skogals Folkets Hus, Brant, Strömstad Kök och Laholmen. Ja, nära där att Figren kan få ett läge. Det är tidigt i matchen han raggar, men det är lite puls i alla fall. Ja, men det är då, jag menar, lite olyckligt uppspelet av Wikstrand som tog på ett skaft, va, så att men det är någonting vi kommer få se här i början. Det är första tävlingsmatchen och det är väldigt väldigt svårt att träna en sak, spela match. Det är en helt annan grej, va, så att vi får ha lite tålamod. Per Åslund. Slarv där av Tömmernäs. Skott av Wikstrand. Johan Gustafsson räddar den. Alexander Johansson. Engsund. Kamp med Johansson. Pucken ut till Ryno. Det ser ut som en hygglig chans här. Grundström går runt. Går runt Wikstrand och ett backhandskott här. Och byten i bägge lagen här. 11 minuter och 15 sekunder av första perioden och 0-0 fortfarande. Lasu. Och Lasu hittar Donovan där som fyller upp bakifrån. Är det nära? Det här är när man tittar på laget, så är det utgångsläge i första powerplayet då. Ja. Sundström sökte Hjalmarsson, men inte riktigt fram. Tömmernäs. Hade läge att skjuta, men ville ju naturligtvis ha folk framför mål. Det är ett skott i stolpen utav Tömmernäs. Wellman. Hjalmarsson. Härlig passning av Hjalmarsson. Här är Donovan igen, nummer 15, ja. Backen som kommer upp bakifrån, och han har gjort flera gånger här. Ja, okay. Han deltar i anfallen av hela tiden, va. Och man tappar en offensiv back i Lukas Bengtsson. Nu plockar man in en samma typ i Donovan här. Och det han har gjort denna perioden, det gillar jag faktiskt. Sigalea, ny back i Frölunda från Luleå då. En av Luleås bästa backar, får jag säga. Oj, kliver in köksvägen där Läckonen. Som hade ett riktigt genombrott i slutspelet för Frölunda. Ja, mycket bra. Han gör Frölunda i hela formationen. Det är riktigt bra byte. Man hjälper varandra, man vinner pucken. Man är starka kring sargerna och till slut får man en riktigt bra målchans. Så. Just nu kanske har Frölunda lite mer av spelet än vad Färjestad har. Donovan. Wellman, det är en styrning som var nära att resultera. Kamp bakom mål. Använder handen där, Grundel. Man får anpassning, får göra sin egen zon där, så att man skrek lite grann, men det är rätt att släppa det. Mm. 19.41, vi har 19 sekunder kvar. Jag har en snabb summering av det här första perioden. Frölunda som håller i taktpinnen, de är lite aggressivare. Sätter lite mer press på Färjestad, så Färjestad hinner inte riktigt komma upp i samlad trupp. Hagen stabil i kassen. Frölunda har haft lite mer chanser. Bägge lagen har haft två powerplay var. Frölunda har skapat någon mer målchans. Så att, lite plus Frölunda period 1.
Jag pratade med Joel Lundqvist här nere direkt i periodpausen, så sitt kvar då. Hoppas att jag tar mig ner lite, en liten halv det här. Ja, men sen är du snabb som få, så att det lär inte vara något problem. Jag vill alldeles snart göra bokslut för första perioden och 0-0 efter en period. Jag tycker det är bra fart. Jag tycker vi åker mycket skridsk och sätter hård press på Färjestad och kanske överjobbar vissa situationer. Man ser att vi vill mycket, men jag tycker ändå är jättebra första period. Ja, det har varit väldigt fart och väldigt press. Några år ifrån Frölundas vidare såg likadant ut nu. Ja, det är spelidén helt klart. Att vi spelar mycket mer puck, och när vi inte har pucken då ska vi åka mycket skridskor och göra jobbet för motståndarna. Så att jag tycker vi som sagt sätter hård press och Färjestad får inte mycket tid med pucken. Du är inte med själv? Är det en säkerhetsåtgärd eller? Ja, det är lite en lättare bristning i bak i revbens skulderblad där. Så att vila den här veckan så kör vi nästa vecka. Stor fest i Göteborg här i våras. Så då tappar man ju mycket spelare som det ser ut idag. Vad säger du om det nya bygget? Känns jättespännande. Självklart i baksidan när du vinner och har ett sånt år som vi hade. Men vi har fått in jättebra spelare med mycket spets. Så att, det gäller bara att få in alla i rollerna och veta åt vilket håll vi ska. Men har ni ett gäng, du, Lars och Stålberg, några till göteborgare som har varit med ett tag som ni lägger nivån eller? Ja, det är jätteviktigt att ha tydlig struktur hur vi vill jobba både på och utanför isen. Det gör det lättare för alla nya som kommer in, och där har vi satt en bra plattform nu så hur vi vill vara och spela, så att då blir det lättare att komma in som ny också. Stålberg i kamp med Tollefsen. Joel Eriksson Ek tappar pucken. Bra läge där för Viktor Olofsson. Lättinen. Fastnar på Grundel. Får loss pucken. Larsson tillbaka ner. Lättinen. Patrik Karlsson, det är inte mycket kvar på utvisningen. Och där kommer Jantin in. Perfekt i propåset där. Och Tigren. Nu kommer det i andra läget, Sigalé. Träffar inte mål. Ryno tappar den pucken. Och pucken ut ur zon och byten i bägge lagarna här då nere. Wistrand hämtar pucken. Nygren, en helt omöjlig passning för någon att ta emot. Och Lekkonen visar lite prov på fina händer. Ja, straffslag dömer domaren. Ja. Ja, det är en fantastisk prestation av Lekkonen. Det är Nygren som ger bort pucken och sen är det en mot tre, va? Och han går förbi Wikstrand. Ni hakar och Marcus Nilsson och får en slashing utav Wikstrand, så att det kanske inte så mycket att säga om det straffslaget. Nej, det är Lekkonen själv som ska försöka och... Vi har nummer 62 som slår. Ökar farten och söker ett avslut mellan benen på Haugen, men det var inte godkänt. Nej, det var inte ens nära. Inte ens nära. Ja, det var ett läge i boxplay där för Frölunda. Stämmer bra det. Nilsson. Asplund åker in på mål och får pass. Där har vi en hakning. En avvaktande utvisning på Johan Sundström. Ja, avvaktande utvisning på Johan Sundström. Och där blåser domaren och han visar tecken att det är ett straffslag för Färjestad den här gången. Det var en spelvändning där som Marcus Nilsson visar sina fina händer lite grann och hittar fram till Asplund som...
bra skridskåkare. Här ser också, han blir hakad. Så i strafflag för Färjestad. Nummer 28 för... Det blir Rasmus Aspen som får möjlighet här då att göra matchens första mål. Straffslag nummer 44. Vi ser om han gör detta bättre än Lekkonen. Ja, lite för låg fart kanske. Ja, fast han hade honom med en fantastiskt bra räddning. Han läser sönder Asplund. En klart mycket bättre straff än Lekkonens. Ja, det håller jag med om. Ser vi reprisen här. Går över bäcken. Snabbt tillbaka. Men väldigt följsam. Dörren är stängd. Dörren är stängd där. Det enda hålet som var mellan benen. Men inte denna gången. Teckning till vänster om Haugen. Ryner mot Patrik Karlsson. Patrik Karlsson får läge. Söker det bortre krysset där man skjuter utanför. Ulriksne kommer loss där pucken, tar hjälp av Sten. Vänder det igen. Lasse droppar pucken till Vesalainen. Wellman och via skridsko på Sebastian Eriksson. Via skridsko på Sebastian Eriksson. Så är Wellman 1-0. Har vi någon repris på det här, ser vi Vesalainen som kommer in, droppar pucken till Wellman som skjuter och det tar ju på Sebastian Eriksson skridsko och Haugen är naturligtvis helt chanslös. Magnus Nygren, Wikstrand, som jag har där, för svårt utav honom, Lekkonen skott! Slarvigt där utav Wikstrand som förut har spelat i bägge lagen här. Han kom ju till Färjestad från Frölunda via Ottawa och lite nonchalant spelat utav honom där. Ja, det är så här så att... Bakom ryggen. Ja. Sen blir det en 2-1 och... Ryno ligger bra där, va? Så att gör att Lekkonen måste ta det skottet och... Ja, där kommer han ut bra, Haugen. Grundström. Skott från dålig vinkel. Nilsson. Wikstrand här i kamp med Grundström, men Färjestad håller ju pucken i alla fall. Ja, samma där. Wikstrand spelar fast sig igen. Nilsson lyfter i puck. Eriksson gick ensam. Ja, bra läge. Ja, mycket bra. Ser rappare ut i år, Joel. Han ser bra. Tagit steg här. Absolut. Och naturligtvis ett år äldre också då. Ja, Leif Karlsson, två perioder och 0-1. Ja, det blir ett mål här. Det är mycket chanser åt bägge håll och det var en vändning som vi vill lite ihåliga i då. Men jag tycker det är en bra kamp där ute. Det är en bra första match helt enkelt. Andra perioden här innan de får sitt mål så tycker jag, första kanske till Frölunda, men den delen utav andra till er. Ja, det tycker jag. Vi var starka med puck i anfallszon och vi ville ha mycket, vi hjälpte varandra och nu är det här första matchen. Det tar ett tag innan man hittar timing och sånt där, så att vi kan väl säga att spelmässigt så är det ganska 50-50 efter två perioder. Men ni känner att det är Frölundas vanliga spel i det som gäller och kliva på hela tiden och stressa? Ja, absolut. De kliver ju fram. De åker enormt mycket skridskor. Men jag tycker att vi har bytt upp till bra kamp. Vi är med och åker där också. Och det var det också som gjorde att vi var ganska starka i andra perioden. Jag tyckte vi var lite åkstarkare än vad de var. Första matchen är också. Vad kan man förvänta sig? Ja, egentligen ingenting. Utan det var en åskådare att stå och titta på för att... Det är det här som är lite resultat av all träning, fysmässigt sommar, var är vi någonstans? Och det gäller ju bägge lagen givetvis. Tankar då inför treperioden? Nej, vi ska ju försöka givetvis göra två mål så vi vinner den här matchen. Men vi måste bli lite starkare in på anfallsburen. Vi har mycket puck men vi har tappat lite förmågan att komma in fler man på mål. Men det är 20 kvar, det är hårt arbete som gäller. Joel Eriksson Ek ser oerhört stark ut. Ja, det är intressant. Han var bra i fjol men han har gått fram
enormt och givetvis vore det enormt roligt att få han kvar ett år till i Färjestad BK. Sia Le! Pucken ligger lösaft i det här skottet där, men han kommer inte åt den. En bra kombination av Frölunda, bra spelat av Wellman till Sia Le som följer med. Bra räddning igen av Haugen som har börjat tredje perioden. Mycket bra. Mm. Det är tummen där som tappar pucken till Åslund! Gustav som räddar och målburen ur sitt läge. Åter en sån här situation där man har lite övermod i backlinjen i Frölunda. Och Åslund gör det bra. Passet är ju sådant också så att Tömmerläs får ingen direkt tid på sig. Nej, stämmer. Sten fastnar. Gott är Donovan! Donovan igen som följer med. Ja. Oj, han kliver runt där. Vi får säga banans kanske bästa spelare. Det är Artil Lekkonen. Han gör ju någonting. Det händer ju saker hela tiden. Och han slutar inte åka skridskor va? Så att, det är det som gör att han får de här ytorna kanske lite oftare än vissa andra. Vi ser det Asplund som inte riktigt orkar. Och sen stark i benen, starkt ytterskär. Får med sig farten. Bra kroppskontroll. Andrejan Donovan. Två mot etta. Wellman. Gott. Ja, det var bra tillbaka jobba Färjestad där så det blev ingen riktig två mot etta. Men där är Wellman och Tollefsen som hälsar på varandra lite grann. Ja, det är ett bra läge. Men Haugen återigen ser riktigt stabil ut. Har fått en bra match. Ja, riktigt bra match. Det ser tät ut. Stålberg vinner teckning mot Asplund. Kommer han igen, Jens Engsund. Lyfter ner. Engsund söker ett pass där till Grundström och där kommer ett skott. Bra byta de här killarna i Frölunda. Ja, tycker jag. Och nu är det Tollefsen som lossar bössan några gånger här också. Han får väl in en tidig träff där på Stålberg och det här kan sluta ett matchstraff faktiskt. Ja. Jag ser vad domaren har att säga om det här. Man får isär de här kämparna. Kommer in från olika håll här för att försöka hjälpa sina lagkamrater. Donovan var inne här och kände lite på det här. Och, ja, han ville nog gå in och markera. Va? Att, Men vi kan väl räkna med att Tollefsen kommer säkert få matcha för det där, va? Ja, vi ska se vad domaren gör för något tecken eller vad han säger här, men det går Nygren ut och bägge las. Nu ska man prata lite med vad domarna säger om det här, men två. Ta lite tid här när man bestämmer sig för vad man ska göra, men det är lite känslor på läktarna. Då har vi på Frölunda spelare nummer 17 Sebastian Storben 2 minuter roughing och på Färjestads spelare nummer 55 Christian Tollefsen 2 plus 2, så vi behöver en ersättare för Färjestad över på denna sidan.
2 minuter på tavlan. 2 plus 2 för 4 spel på spelare 5. För 12, sen det innebär att man kvittar den ena tvåan där och så blir det powerplay 2 minuter där för Frölunda. Ja, det var ganska milda straff efter det rallarslagsmålet. Får man lugnt säga. Framförallt för 12 sen del att han svarar Frölunda så pass bra. Vi har fåkäkning här utav Alexander Johansson och John Persson. Vinner faktiskt den pucken. Ja, jättebra gjort. Bruno. Nygren. Hej! Röker där John Persson, men får inte iväg pucken riktigt. Ja, hur klubbar det vinkar man för. Men man tar bort den där. Låter spelet flyta, Sigalé. Vesalainen. Hela vägen Vesalainen! Får inte riktigt till skottet, men det visar han sina verktyg. Ja, det är bra gjort. Mycket bra gjort. Nilsson får inte riktigt tag i pucken. Sundström. Sigalé. Det är på Figren. Figren försöker man någon sorro där, någonting liknande där. Kolla pucken. Din köksvägen och nej, kul att se. Bryter mönster lite och men Hagen återigen stabil. Har vi några Frölunda spelare? Frölunda supporters. Ja, försöker bjuda på lite artisteri. Det är Figren som normalt sett egentligen är en publiksiffran som är 600 personer. Ja, försöker komma in köksvägen där, man. En oerhört viktig pjäs får man säga, Figren, med sitt hårda arbete varje match för Frölunda. Ja, han gör ju sitt jobb i alla omgångarna. Så att, oj, oj, oj! Kort passning och det är Nygård som är snabb! Och missar. Värsta snabbaste spelare, en av seriens snabbaste, SHL snabbaste. Ja, precis, men han har en nackdel. Han har väldigt svårt för att göra mål. Nyström. Väldigt pyggigt här. Ja, han är kul att se. Han spelade i Panten tidigare och runt 23 år. Det är någon som de andra kanske har missat här. Ja, det är en late bloomer. Ingen snack om sakerna. Det har tagit lite lång tid. Han har varit i många olika klubbar och provat. Nu ska vi säga att det här är ju inte en SHL-match, utan det är en träningsmatch, så det kommer ju se annorlunda ut. Det kommer se givetvis annorlunda ut, va? Men det är tendenser där och de ser ju någonting i honom, annars skulle inte han spela i Frölunda, det är ganska enkelt. Ja, möjligheten 2-1, John Persson, han kommer att gå själv förmodligen. Ja, mycket bra det är försvarsmässigt ifrån Sigalé. Måvärre i den situationen. Han har varit bra idag. Ja, riktigt bra skulle jag vilja säga. Så att, Läger det för Alexander Johansson! Ja, den tar Johan Gustafsson hand om. Det är lite smågurgel igen. Men det är skönt för det är lite temp i matchen. Ja, klart det. Och man vinner, sätter press, vinner tillbaka pucken här och återigen, här ser vi 2-1. Sigalé gör det väldigt, väldigt bra. Men sen så jobbar man hårt, man vinner tillbaka pucken för Färjestad och till slut så är det Björn Svensson som får ett bra läge mitt inne i slottet. Va? Och, eller det är inte, det var Alexander Johansson, förlåt. Nygren. Här är på Wikstrand. Hittar Marcus Nilsson som är... Ah.
nästan fram i, ja, stöta till då och tappar han pucken. En teckning till vänster om Johan Gustafsson. 2 minuter och 8 sekunder kvar av matchen. Nu är Haugen där borta och pratar med Leif Karlsson här om det kan vara så att man han står en bit ut, alltså en bit ut i målet där ser man. Och där vinner man teckning och där går han. Färgstad spelar med 6 spelare. Skott Tolös. 2 minuter återstår av 3:e perioden. Svensson försöker då! Johansson och Alexander också framför, men han lyckas hålla rent där och det är Färjestads mål, alltså tomt med 1,5 minut kvar av matchen. Jantin. Anders Eriksson. Pucken glider ner emot, men ändå inte in i Färjestads mål där, och byten i bägge lagarna här där Jonas Molös har pucken. Minuten kvar nu, Tollefsen. Får det gå undan här om Färjestad ska hinna kvittera det här mot Frölunda. Sundström och domaren blåser för hög klubba, det är för hög klubba. Det innebär med att man tar ner teckningen här i Frölunda, så man. Ja, automatiskt gör man här då. Kanske det kommer en timeout här, eller vi får se hur de gör Leif Karlsson och gänget där med 51 sekunder kvar. Låt i alla fall Haugen vara kvar i båset. Persson, Ryno, Eriksson Ek, Wikstrand, Asplund och Nygren. Wikstrand. Persson. Ja. Joel Eriksson Ek. Wikstrand. Skott på täckande spelare. Pucken kvar i Frölundas zon, klockan går. Vi är närmare oss 10 sekunder där kvar utav ordinarie matchtid. Skott ifrån Åslund. Oj, oj. Skjut skriker publiken. Och där är matchen slut och den slutar med Frölunda 1, Färjestad 0. Sammanfattning, Ragge, vad säger du om den här matchen? Första matchen för bägge lagarna för året. Överraskande bra, skulle vilja säga. Bra fart. Då tackar vi för en hyfsat fysiskt emellanåt. Två väldigt bra målvakter. Visst var det spännande in i det sista. Kul att se vissa spelare som sticker ut lite mer, som blir intressant att följa under vintern. Som helhet, helt okej insats från bägge lagen. Och jag tror vi kommer att se ett piggare Färjestad imorgon när man har en match i benen. Spelare plus extra för det förhållande. Läckorna, Vesalainen är bra. Nummer 30, Lars Haugen. Sigali är riktigt, riktigt bra. Donovan är vissa kvaliteter. FK, Haugen är riktigt bra i mål. Johan Sundström. Gillar ju Joel Eriksson Ek, definitivt. Så att, men överraskande bra från många spelare i bägge lagen tycker jag. Så att, positiv hockeymatch. Glimt TV presenterar Strömstad Hockey Classic i samarbete med Byggakustik, Tingvalla Trafikskola, Elektra Lindblad, Skogals Folkets Hus, Brant, Strömstad Kök och Laholmen.